Lektion 1. Intervjuförberedelse. Excellent. Vet du vem som ska genomföra intervjun? Ja, jag fick veta att det kommer att bli HR-chefen. Det är bra att veta. Har du förberett dig på vilka typer av frågor de kan ställa? Jag har tränat på vanliga intervjufrågor och mina svar. Det är ett smart tillvägagångssätt. Självförtroende är nyckeln under intervjuer. Absolut. Jag vill göra ett stort intryck. Jag är säker på att du kommer att göra det. Var bara dig själv och visa upp dina färdigheter. Tack. Jag uppskattar verkligen ditt stöd. När som helst. Låt oss gå igenom några frågor tillsammans om du vill. Lektion 2. Hälsosam kost. Jag har försökt följa en mestadels växtbaserad kost. Det låter bra. Hur har det gått för dig? Det har varit underbart. Jag känner mig mer energisk och friskare. Det är fantastiskt. Vilka typer av måltider tycker du om? Jag älskar att göra röror och sallader med massor av grönsaker. Det är läckra alternativ. Tillsätter du några proteiner? Ja, jag lägger till bönor eller linser för protein. Perfekt. En balanserad kost är så viktig för den allmänna hälsan. Absolut. Jag är glad att utforska fler växtbaserade recept. Lektion 3. Europeiska unionens idéer. I samband med ett större Europa har jag en idé om ett Europas samväld. Det är spännande. Vad skulle det innebära? Jag introducerar ett koncept som främjar enhet och samarbete mellan europeiska nationer. Det låter ambitiöst. Hur tänker du dig att det ska fungera? Ja, det kan fokusera på delade resurser och kulturellt utbyte. Det är en bra idé. Det skulle stärka relationerna mellan länder. Ja, och det kan hjälpa till att ta itu med gemensamma utmaningar tillsammans. Jag älskar idén att främja samarbete i Europa. Låt oss fortsätta brainstorma sätt att utveckla detta koncept ytterligare. Lektion 4. Stresslindring. För att inte tala om, det kan också minska stress och ångestnivåer. Absolut. Att delta i avkopplande aktiviteter är så fördelaktigt. Ja, jag tycker att pauser hjälper mig att rensa tankarna. Samma här. Det är viktigt för att upprätthålla mental hälsa. Jag har börjat träna mindfulness och det har gjort skillnad. Det är underbart. Mindfulness kan verkligen förändra ditt perspektiv. Ja, det hjälper mig att vara närvarande och uppskatta ögonblicket. Jag borde försöka införliva mindfulness i min rutin också. Låt oss utforska några tekniker tillsammans. Lektion 5. Framstegsspårning. Det tar cirka 30 dagar att etablera en ny vana. Perfekt. Jag tror att vi gör framsteg med våra mål. Ja, konsekvens är nyckeln. Har du märkt några förändringar? Definitivt.
Jag känner mig mer produktiv och fokuserad. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt att se att våra ansträngningar ger resultat. Ja, och det motiverar mig att fortsätta. Låt oss fortsätta att stötta varandra under denna resa. Jag håller med. Tillsammans kan vi nå våra mål. Jag är spänd på att se vad vi är om en månad. Lektion 6. Forntida astronomi. Planetarier kan också visa hur forntida människor såg på himlen. Det är fascinerande. Jag älskar att lära mig om historiska perspektiv. Ja, härdar som lever ut under himlen måste ha haft unika insikter. Föreställ dig historierna de kunde berätta om konstellationerna. Exakt. De förlitade sig på stjärnorna för att navigera och förstå årstider. Det är otroligt hur kopplade de var till naturen. Ja, och det visar vikten av astronomi i deras dagliga liv. Jag skulle älska att utforska mer om hur olika kulturer såg på stjärnorna. Låt oss göra lite research. Det finns så mycket att upptäcka. Lektion 7. Historisk tragedi. Visste du att många dödades direkt under erövringarna? Ja, det är hjärtskärande. Hela civilisationer förstördes. Och tusentals led fruktansvärda skador, som ofta förbises. Absolut. Inverkan på samhällen var förödande. Det är viktigt att komma ihåg dessa händelser för att hedra de som drabbades. Ja, och att förstå hur historien formar vår nutid. Jag tror att diskussioner om dessa ämnen kan öka medvetenheten. Definitivt. Utbildning är nyckeln till att förhindra sådana tragedier i framtiden. Låt oss fortsätta att utforska sätt att informera andra om den här historien. Lektion 8. Idrottsetik. Det är oroande hur vissa människor uppmuntrar idrottare att ta droger. Ja, och många andra gör sig skyldiga till att blunda för problemet. Det undergräver verkligen idrottens integritet. Absolut. Idrottare bör tävla rättvist utan press att fuska. Jag undrar hur vi kan främja en sundare idrottskultur. Utbildning och opinionsbildning är avgörande för att skapa medvetenhet. Ja, och vi måste stödja idrottare som väljer att tävla rent. Definitivt. Deras berättelser kan inspirera andra att göra detsamma. Låt oss brainstorma sätt att stödja rena sportinitiativ. Lektion 9. Modeval. Jag bär ett bälte för att hålla upp mina jeans eller byxor. Det är praktiskt. Kvinnor bär ibland klänning eller kjol utan bälte. Sann. Men bälten kan verkligen förbättra en outfit. Ja, de kan ge en fin touch till både vardags- och högtidskläder. Har du en favoritstil av bälte? Jag gillar verkligen vävda bälten. De är mångsidiga och snygga. Det är ett utmärkt val. Jag föredrar läderbälten för en mer klassisk look. Båda stilarna har sina fördelar. Det är kul att mixa och matcha.
Låt oss snart gå och handla nya tillbehör. Lektion 10. Utforska forntida ruiner. Jag utforskade nyligen antika ruiner i Rom. Det låter så kul. Vad såg du? Jag besökte Colosseum och Forum. De var hisnande. Jag skulle älska att gå igenom de historiska platserna. Du borde definitivt planera en resa dit. Historien är fascinerande. Jag kan bara föreställa mig historierna som dessa väggar kunde berätta. Ja, och arkitekturen är helt enkelt fantastisk. Jag skulle älska att ta bilder och njuta av atmosfären. Låt oss göra det till ett mål att resa dit tillsammans en dag. Lektion 11. Tillfälliga samtal. Jag reser inte, bara släppa av en vän. Vart ska du? Jag är på väg till flygplatsen. Han har ett flyg att ta. Det är omtänksamt av dig. Vill du ta kaffe efteråt? Säker. Jag vill gärna komma i kapp innan du börjar din dag. Stor. Jag ska avsluta några ärenden, så kan vi träffas. Låter perfekt. Jag ska vara på flygplatsen ett tag. Säg bara till när du är ledig. Jag ska. Ser fram emot vår chatt. Lektion 12. Väderförseningar. Det dåliga vädret försenade simningen i flera dagar. Det måste ha varit frustrerande för alla inblandade. Ja. Vi var alla redo att gå, men säkerheten kommer först. Absolut. Det är bättre att vänta på klara förhållanden. Jag är bara glad att alla är säkra. Ja, och förhoppningsvis blir vädret bättre snart. Jag kan inte vänta med att äntligen dyka in. Inte jag heller. Låt oss vara optimistiska när det gäller omläggning. Helt klart. Det kommer att vara värt att vänta. Lektion 13. Konstnärligt uttryck. Konstnärer använder alla dessa färger för att göra vackra målningar. Ja, och naturen använder alla dessa färger för att göra världen levande. Det är fantastiskt hur färg kan framkalla olika känslor. Absolut. Varje nyans har sin egen karaktär och inverkan. Vilka färger tycker du är mest inspirerande? Jag älskar blått och grönt. De påminner mig om lugnet. Det är underbara val. Jag dras till varma färger som röda och apelsiner. De förmedlar definitivt energi och passion. Låt oss utforska några konstgallerier för att se hur konstnärer använder färg. Lektion 14. Framtidsplaner. Samma år har jag funderat på mina nästa steg. Det är intressant. Vad vill du uppnå? Jag fokuserar på personlig utveckling och att hitta nya möjligheter. Det är ett bra tänk. Att sätta upp mål kan verkligen hjälpa. Ja, jag vill utmana mig själv inom olika områden. Vilka områden är du mest intresserad av?
Jag funderar på att vidareutbilda mig och förbättra mina kunskaper. Det är ett smart drag. Kontinuerligt lärande är så värdefullt. Jag håller med. Låt oss hålla varandra motiverade på våra resor. Lektion 15. Hemträning. Tränar du hemma regelbundet? Jag försöker göra det minst 4 gånger i veckan. Det är imponerande. Vilken typ av träning föredrar du? Jag tycker om en blandning av yoga och styrketräning. Det är en bra kombination. Yoga hjälper till med flexibiliteten, medan styrketräning bygger muskler. Exakt. Jag känner mig balanserad när jag inkluderar båda i min rutin. Jag borde börja införliva yoga i mina träningspass också. Det borde du definitivt. Det är avslappnande och välgörande för kroppen. Låt oss schemalägga en session tillsammans någon gång. Lektion 16. Resplaner. Hej. Jag hörde att du planerar en utlandsresa. Vart ska du? Ja. Jag åker till Spanien i ett par veckor. Det låter fantastiskt. Vad är du mest exalterad över? Jag kan inte vänta med att utforska arkitekturen och prova den lokala maten. Det är bra skäl. Spanien har en så rik kultur. Absolut. Jag ser också fram emot att träffa nya människor. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse. Ja. Jag ska se till att ta många bilder. Definitivt. Låt oss komma ikapp innan du åker. Lektion 17. Gymengagemang. Hej, har du varit på gymmet regelbundet? Ja, jag har försökt hålla mig till ett konsekvent schema. Det är jättebra. Hur ofta går du varje vecka? Jag siktar på ungefär 4 gånger i veckan, blandar konditionsträning och styrketräning. Det är imponerande. Vad gillar du mest med dina träningspass? Jag älskar hur energisk jag känner mig efteråt. Det höjer verkligen mitt humör. Absolut. Träning kan vara en så bra stressavlastare. Ja, och det är trevligt att se framsteg över tid. Har du några specifika mål du arbetar mot? Lektion 18. Blandade känslor. Jag hörde att hon var upprörd över situationen. Ja, hon ser inte hur bra en tjej skulle vara för dem. Det är ett tufft perspektiv. Vad tycker du? Jag tror att alla har något värdefullt att erbjuda, oavsett kön. Exakt. Det är viktigt att inse allas potential. Ja, och ibland behöver människor bara chansen att bevisa sig själva. Jag håller med. Hur kan vi stötta henne i den här situationen? Kanske kan vi uppmuntra henne att dela med sig av sina idéer mer självsäkert. Det låter som en gedigen plan. Låt oss hjälpa henne att känna sig stärkt. Lektion 19. Rumskamrats behov. Jag behöver minst 2 sovrum eftersom jag ska ha en rumskamrat. Det är vettigt. Att dela hyran kommer definitivt att hjälpa.
Ja, det är ett bra sätt att spara lite pengar på levnadskostnader. Har du börjat leta efter platser än? Lite. Jag kollar in några listor online. Det är en bra början. Vilka funktioner letar du efter? Jag skulle vilja ha ett ställe med ett bra kök och lite förvaringsutrymme. De är viktiga. Ett bekvämt boende gör stor skillnad. Ja, och det hjälper till att skapa en positiv miljö. Lektion 20. Mötesuppföljning. Jag tycker att vi borde anordna ett TIA-möte för att ta upp frågan. Det är en bra idé. Det är viktigt att få alla på samma sida. Ja, och jag skulle kunna föreslå några lösningar under mötet. Stor. Att ha en tydlig agenda hjälper till att hålla saker fokuserade. Exakt. Vi bör också uppmuntra alla att dela med sig av sina tankar. Ja, samarbete leder ofta till de bästa resultaten. Då schemalägger vi mötet till nästa vecka. Låter perfekt. Jag skickar ut en kalenderinbjudan. Fantastisk. Jag ser fram emot vår diskussion. Lektion 21. Morgonrutiner. Det slutar alltid med att jag lämnar uppgifter till sista minuten. Det är en vanlig kamp. Har du försökt planera dina morgnar bättre? Det har jag, men ibland blir jag distraherad. Jag förstår. Det kan vara svårt att hålla fokus på morgonen. Ja, speciellt när jag har mycket i tankarna. Kanske kan det hjälpa att sätta upp mindre mål för dagen. Det är en bra idé. Det kan göra att saker och ting känns mindre överväldigande. Ja, och du kan belöna dig själv för att du har slutfört varje uppgift. Jag älskar det. Jag ska definitivt ge det ett försök. Lektion 22. Läkarbesök. Läkaren sken med sitt ljus i min mun under kontrollen. Det är standard. Vad sa han efter det? Han tittade på min hals och sa att den var lite svullen. Nej då. Föreslog han någon behandling? Ja, han rekommenderade några halstabletter och mycket vätska. Det låter som ett bra råd. Vila är också viktigt. Definitivt. Jag har försökt ta det lugnt sedan besöket. Det är klokt. Det är bättre att återhämta sig helt innan du återgår till normala aktiviteter. Jag uppskattar din oro. Jag ska se till att följa läkarens råd. Lektion 23. Casa Loma. Visste du att Casa Loma är en ledande turistattraktion i Toronto? Ja, det är ett så vackert slott mitt i stan. Exakt. Den lockar cirka 400 000 besökare varje år. Det är imponerande. Vad tror du gör den så populär? Jag tycker att arkitekturen och trädgårdarna är fantastiska. Absolut. Historien bakom slottet är också fascinerande. Ja, och det är en fantastisk plats för foton och evenemang.
Jag skulle gärna utforska det mer. Har du besökt nyligen? Inte på ett tag, men jag skulle älska att gå tillbaka och se trädgårdarna i blom. Lektion 24. Historisk migration. 1912 åkte en bil över Kanada från kust till kust. Det är en fascinerande resa. Vad hände sedan? Snart blev det tryck från allmänheten för bra vägar och infrastruktur. Det är vettigt. Det måste ha varit en stor utmaning då. Ja, och det öppnade verkligen dörren för fler resor över landet. Det är otroligt hur den ena resan kan leda till så betydande förändringar. Definitivt. Det banade väg för de moderna vägsystem vi har idag. Jag skulle älska att lära mig mer om historien om transport till Kanada. Jag också. Det är ett intressant ämne som påverkar oss även idag. Lektion 25. Artigt beteende. En artig person undviker att spela musik så högt att andra blir irriterade. Det är sant. Det visar respekt för omgivningen. Exakt. Det är viktigt att vara uppmärksam på andras komfort. Ja, och det skapar en trevligare atmosfär för alla. Hur brukar du hantera sådana situationer? Jag försöker hålla volymen låg eller använder hörlurar när jag kan. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det hjälper till att upprätthålla en lugn miljö. Absolut. Allt handlar om att vara hänsynsfull. Jag tror att små snälla handlingar verkligen kan förbättra vår interaktion. Lektion 26. Arbetsplatsutmaningar. Många företag försöker kontrollera anställda som använder nätet under arbetstid. Det är en intressant fråga. Tycker du att det är effektivt? Det kan vara det, men det väcker också oro för tillit och autonomi. Ja, för mycket kontroll kan leda till en negativ arbetsmiljö. Exakt. Anställda ska känna sig bemyndigade att hantera sin egen tid. Jag tror på att hitta en balans mellan produktivitet och frihet. Det är ett bra perspektiv. Att uppmuntra ansvar ger ofta bättre resultat. Ja, och det främjar en känsla av ägarskap över ens arbete. Låt oss diskutera sätt att främja en positiv arbetsplatskultur. Lektion 27. Betydelse av cybersäkerhet. Det är sant. Att aktivera tvåfaktorsautentisering lägger till ett extra lager av säkerhet. Ja, det hjälper verkligen att skydda personlig information online. Jag tror att det blir viktigt i dagens digitala värld. Absolut. Med så många hot måste vi vara proaktiva. Har du ställt in tvåfaktorsautentisering för alla dina konton? Jag har för de flesta av dem. Det ger mig sinnesro. Det är smart. Jag borde dubbelkolla mina inställningar. Definitivt. Det är värt att ta sig tid att förbättra säkerheten. Låt oss påminna varandra om att vara vaksamma på online-säkerhet. Lektion 28. Budgetöverväganden.
Har du några strikta budgetbegränsningar för ditt projekt? Jag har en räckvidd i åtanke, men jag är flexibel. Det är bra. Flexibilitet kan leda till bättre möjligheter. Ja, jag vill hitta de bästa alternativen utan att spendera för mycket. Jag håller med. Det är viktigt att balansera kvalitet och kostnad. Exakt. Jag är öppen för att utforska olika lösningar. Låt oss undersöka några alternativ som passar din budget. Stor. Jag skulle älska din syn på detta. Jag hjälper gärna till. Låt oss få det att hända. Lektion 29. Kreativt samarbete. Gilbert var den drivande kraften i förhållandet. Han skrev alltid nya manus. Det är imponerande. Det låter som att han var väldigt hängiven sitt hantverk. Ja, och han skulle ta dem till Sullivan för feedback. Jag slår vad om att samarbetet bidrog till att förbättra hans arbete avsevärt. Definitivt. Att arbeta med andra kan leda till nya idéer och perspektiv. Absolut. Det är inspirerande att se hur lagarbete kan öka kreativiteten. Jag tycker att vi borde utforska sätt att samarbeta mer i våra projekt. Bra idé. Låt oss brainstorma några kreativa partnerskap. Jag är spänd på att se vad vi kan hitta på tillsammans. Lektion 30. Färska bakverk. Hej, jag fick precis några bakverk från bageriet och de var väldigt goda. Mums. Jag kan inte vänta med att prova dessa bakverk. Vilka smaker fick du? Jag plockade upp några chokladcroissanter och mandeldanish. De låter läckra. Jag älskar allt med choklad. Ja, och mandelsmaken ger en fin twist. Har du testat att baka bakverk tidigare? Jag har. Det är en ganska rolig process, men de blir aldrig lika bra som bageriet. Det är förståeligt. Nybakat har sin egen charm. Definitivt. Vi kanske kan testa att baka tillsammans någon gång. Det låter som en bra idé. Låt oss planera en bakdag snart. Lektion 31. Migrationshistoria. Många afroamerikaner flyttade till Chicago från södra USA. Ja, det är en betydande del av den stora migrationen. Vad tror du motiverade dem? De sökte bättre jobbmöjligheter och undkom rasdiskriminering. Absolut. Det var ett modigt beslut att lämna allt bakom sig för ett bättre liv. Ja, och deras bidrag till Chicagos kultur är enorma. Jag håller med. Musiken, maten och konstscenerna blomstrade på grund av denna migration. Det är fascinerande hur sådana rörelser kan forma städer. Ja, och det är viktigt att komma ihåg dessa berättelser för att hedra deras arv. Låt oss utforska mer om detta ämne och dela det med andra. Lektion 32. Hastighetsrekord. De åkte för fort genom en stor samling isberg medan de försökte sätta ett hastighetsrekord. Det låter både spännande och farligt. Vad hände sedan?
De var tvungna att navigera försiktigt för att undvika eventuella kollisioner. Jag kan bara föreställa mig hur utmanande det måste ha varit. Ja, de var tvungna att balansera hastighet med säkerhet, vilket inte är lätt. Det är imponerande att de tog sig an en sådan riskabel strävan. Definitivt. Det är ett bevis på deras kompetens och beslutsamhet. Jag skulle gärna vilja höra mer om deras resa och resultatet. Jag också. Låt oss leta upp mer detaljer om detta rekordförsök. Lektion 33. Parfymutforskning. Har du testat någon av dessa parfymer tidigare? Nej, jag är sugen på att prova olika dofter. Det är jättebra. Vilken typ av dofter brukar du gilla? Jag tycker om blommiga och fräscha dofter. De påminner mig om våren. De är härliga. Jag föredrar varmare, kryddigare dofter för en mer ombonad känsla. Det är intressant. Det är kul hur olika dofter kan framkalla olika stämningar. Ja. Låt oss testa några och se vilka vi båda gillar. Jag skulle älska det. Att utforska nya dofter kan vara ett sådant äventyr. Absolut. Jag kan inte vänta med att upptäcka våra favoriter tillsammans. Lektion 34. Intervjuförberedelse. Excellent. Har du några strikta budgetbegränsningar för projektet? Jag har en räckvidd i åtanke, men jag är flexibel. Det är bra att höra. Flexibilitet kan ofta leda till bättre alternativ. Ja, jag vill se till att vi får kvalitet utan att spräcka banken. Jag förstår fullständigt. Det är viktigt att hitta rätt balans. Exakt. Har du satt några specifika budgetgränser? Jag tror att vi bör sikta på en mellanklass till start. Det låter rimligt. Låt oss ha det i åtanke när vi går framåt. Absolut. Jag är spänd på att se vad vi kan hitta på. Lektion 35. Tardi species. Kom ihåg att ett städat utrymme kan ge lugn och produktivitet. Det är så sant. Skräp kan vara riktigt distraherande. Absolut. En organiserad miljö hjälper till att rensa sinnet. Ja, jag märker att jag fungerar bättre när allt är på plats. Hur brukar du hålla ordning på ditt utrymme? Jag gör det till en vana att rensa regelbundet och har utsedda områden för allt. Det är en bra strategi. Jag borde implementera det mer i min rutin. Det hjälper definitivt. Låt oss planera en dag för att pyssla ihop. Jag skulle älska det. Det ska bli roligt och produktivt.